Nästa blondin ut är multibegåvade Pernilla Lundberg från Stockholm. Artist, stylist och playboy-modell. Här passar hon på att vara lite griskutting också. Vem är din tuffaste konkurrent tror du? Jag tror hon som är så här jättevältränad. Fast jag vet inte, för hon kanske kan vara lite så här klumpig. För hon, jag tror man måste vara lite så här smidig också. Och det har ju vi ganska bra, vi som håller på och plåtar och sådär. Jag hade ju hellre ställt mig naken och poserat för hela wipeouten och göra den här banan, kan jag säga. Är det så? Ja. Varför väljer det ena framför det andra, kan man säga. Här är hon på väg upp mot megabollarna. Ser ut som efter en riktigt lyckad helkväll på Playboy Mansion när Hefner har glömt att ställa poolen då förstås. Hon är lite skrockfull, Pernilla. Brukar spotta tre gånger innan hon ska göra något svårt. Där kommer ju den första, va? Och andra. Rejäl loska. Ser ut som något inre organ följde med upp, tycker jag. Nu steppar hon fram till kanten, rejält peppad, samtidigt lite försiktig. Ska hon spotta en gång till? Ah! Ja, där är hon en tredje spot. Att vi. Nu kan hon inte misslyckas. Jo, oh, det kunde hon faktiskt. Rakt ner bland spotloskorna, sina egna och andras får man förmoda. Nu gäller att ta det lite försiktigt med kallsupandet. Vad tänkte du när du stod där innan bollarna? Att jag skulle dö. Att brösten skulle spricka och extensionerna flög av typ. Vilket är värst? Dö, extension eller att brösten spricker? Jag vet inte, det kanske.